Let's go. Let's go. Spooky, spooky. Nu skjuter vi dem. Vi raidar. Vi spammar lampan. Vänta, vi kollar inte ens vad människan hette. Eller? Carol White eller något sånt där. Okay. Are you here, Carol White? Okej, okay, vad ska vi lägga kameran någonstans? Wow. Nej, den kan vi inte öppna. Jo, det kan du. Ska vi kanske rikta den typ mot nästan ytterdörren typ härifrån typ? Ja. Så ser man... Kan du lysa här med lampan? Mot den här bänken här. Typ. Men är... Han ser dum i huvudet ut när man gör sånt. Kan det vara en bra plats där? Åh! Dörren stängdes av sig självt. Nice. Vi kan ju sätta igång vattnet här också. I saw it. Ja, just det. Vad hackigt dörren såg ut när den stängdes. Åh, det är smutsigt. Wow. Kallt också. Jag tar foto. Ja, nice. Jag tar ett till bara för att. Så. Vänta, satte jag igång kameran. Okej, jag satte igång kameran. Jag går ut och bara ser om det är en bra position. Basement. Ja, se om det är en bra vinkel. Typ. Vi kan se dörren så det... Jag antar att... Carol White. Ja, vi har en... vi har en minut och 30 sekunder på oss innan... Verket blir... Okej, vad tog du vägen nu? Jag gick till något annat sånt vatten, eller vad är det, badrum typ. Är du på övervåningen eller? Ja det är jag. Okay. Eller vänta, nej jag är inte övervåningen. Damn. Are you there, Carol White? Give us a sign. Men det var inte den här dörren öppen innan. Ingen aning. Vilken dörr var det? Är det kallt inne i... Här har vi! Inne på toaletten. Här hade vi MF. Okej, jag tar fram... 4. Hello? Det är handavtryck på dörren. Do you want to hurt us? Okej, vänta. Jag skriver ner det i... Hello. Fingerprints. Det var freezing temperature också. Ja. Oh. Så en till. Jag vet inte om det här betyder någonting. Den här... Det är två här inne nu. Are you here? Oh. Carol White? Den gick ner till ett. Carol White. Det är två här vid hallen, eller? Jag vet inte om jag går lite. Det är just här i den här hallen. Här. Det är bara här, liksom. Ja. Vänta, nu försvann den. Vänta, var det du som stängde dörren här, eller? Nej. Fyra. Hello? Are you here, Carol White? Nu går den upp igen. Det är någon lampa som blinkar där inne, i toaletten. Ja, min ficklampa. Nu är det. Din sanity börjar... Jag blir tagen. Get out! Fatta! Det var inte mycket tid jag hann få tänka det. Okej, vänta.
Vad hade vi mer för evidence? Det var inte level 5 EMF ju. Vi fick du startade spiritboxen va? Ja. Fick vi några svar där? Nej. Eller var det inte det heller? Fingerprints har vi redan. Jag har inte sett några orbs. Och ghostwriting såg jag inte heller några. Nej, jag provade vid ghostwriting. Ja, det, boken ligger där inne. Ja, just det. Frågan är om... vi fick ju ingenting på radio, men vi fick ju ändå EMF. Ja. Så ska vi chansa på EMF? Testa. EMF. Det betyder då så att det är en banshee. Ja, vi provar. Där måste jag hämta all utrustning, eller? Eller så är det bara att du klickar på den här knappen. Okej. Okay. Jag tänkte så att vi får med all utrustning till nästa gång. Om inte måste köpa nytt. Nej, jag hoppas inte. Ja, jag får se vad som händer. Ja. Welcome back. Ja, det var en banshee. Oh, nice. Du var verkligen tvungen att såhär böja hela kroppen över skrivbordet för att plocka upp. Jag är 70 år gamla typ. Det blir lite såhär att köra samma hus typ flera gånger om. Ja, men det är ju säkert för att vi har dött på de uppdragen innan. Ja, det kan det ju vara. Jag har inte ens tänkt på det. Jag tänkte att bara, men det finns bara de här mapsen, men det gör det ju inte. För jag har ju sett andra maps också. Ja. På streams. Ja, det är nog bara för att vi är level 1 säkert. När det blir svårare så blir det nog större hus. Ja. Jag vet inte, var ska jag sätta kameran någonstans? Ska jag sätta den mot hallen typ? Okej, den här typ nallen eller någonting har nog legat på hyllan innan tror jag. Är det en poltergeist? Åh! Oh. Öppnade sig den här garderoben precis. Ja, det gör den. Om det, någonting låter, är det, någon EMF? Ja, det här, precis. Okej, så det, hit vill vi rikta kameran åt. Stäng in mig. Jag ska... Karen Davis. Hur ska jag veta hur hon... Are you here? Typ så. Are you here? Åh, oh, lampan blinkar i hallen. Jag såg i kammen. Okej, det är 20 ska ni kolla. Vi är så här, vi lägger den här. Åh, oh, där kom det på. Vi lägger den på golvet här framför den. Så om det öppnas så ser jag om det piper samtidigt. Sen kan vi lägga typ boken här typ. Alltså det ser så roligt ut med armarna alltså. Ont i ryggen. Så jag vet, kameran kommer nog inte se lampan från den där borta från. Om man ska kolla. Ser du mig eller? Ja. Åh, oh, vad var det som ramlade ner där? Det var typ en tavla som ramlade ner. Och där kommer. Jag såg en tavla ramla ner. Vänta, är det du som typ ritat här på den här? På vad då? Eller vänta, du kan inte rita på det här blocket väl? Nej. Ghostwriter-grejen. Okej, men då är det... Måste ju vara någonting som har ritat så här. Ja. Ja, men då är det ett spöke som overwritings. Ghostwriting. Noise. Vad har vi mer för bevis här? Men den här tavlan här, ser du? Var du någonstans? Ska vi se. Den här tavlan ramlade ner när du var här inne. Ah, coolt. Jag steg här någonstans. Här är också en garderob som har öppnat sig. Karen Davis. Are you here? Ja, den där. Åh, det är den i garderoben. Den stänger precis innan. Det. What?
Karen Davis, can you throw something? Throw your brand new när du sa det, en tavla ramlade ner. När du sa det. What? Ja. En tavla ramlade ner på Carmen då. Åh, han är bakom dig! Han är bakom dig! Han blev rätt. Jag får vara bakom mig. Han försvann. Okej. Okay. Vänta. Jag som inte är något enda svar. Åh, vänta. Här ligger en random null. Ja, den måste ju ha typ kastats. Den låg ju inte där. Den låg inte där. Nej. Den gillar ju att öppna garderob. Ja, min lampa börjar... Ja, min... Ja, där den stängdes nu. Oh boy. Åh oh, nej, jag är död. Time to get out. Jag är död. Åh, oh, jaha. I'm dead. Och vad är det någonstans? Jag dog. Stod det? Ja. Åh! Nej. Han försvann precis när jag skulle ta kort på honom. Det är nästan ut på att bara... bara rusha in och ta smällen. Ja, eller typ bara lämna, eller? Ja. Du kan ju typ såhär... Kan du klicka på den här... Kan du stänga dörren och sticka iväg, eller? Jag tror det. Ja. Jag gör det. Ja. Hej då! I'm out! Ja, jag följer väl med som spöken till honom. Okej, ska vi se om... Welcome back. There's some jobs ready for you. Shade. Mm. Det var att den såg lite annorlunda ut än de andra som har dödat, men... Ja. Jag fick $5.